freaking gay. Oh, what a... We have taken objective apples. Jag skulle aldrig ha retat han som inte hade sin gun. Jag har inte heller en gun. Gun. We have taken objective butter. Vänta på mig! Hallå! Jag vill också kriga! Hej! Vill du ha puss? Åh! Spring inte ifrån mig! Hallå! Scorpion BDX! Jag vill bara pussas lite grann. Åh! Jag följer med i din bil. Hallå! Snälla stanna! Jag vill åka med dig! Skorpionmannen! Hallå! Hallå! Skorpionmannen! Nej! Vänta på mig då! Åh! Åh! Du kan rädda mig! Jag följer med dig! Jag ska börja med det. Åh, oh, nej! Oh, what the fuck? Ja. Tydligen så är jag fast nu då. Åh, oh, nej! Nu är jag loss igen. Hihi! Vänta på mig då. We have lost objective apples. Okej, jag stannar väl här då. Jag kan gå in i stugan här och dricka lite kaffe då. Oj, jag är så fin. We have taken objective charge. Jag går till Freddy. We are losing objective Charlie. Är det någon som ska med till Freddy? Vi festar. Lost objective Charlie. Åh, hej! Ska du också dit, Teddy? Teddy ska gå till Freddy! Alltså det då. Oj, oj, oj. Här händer det gränder. Oj. Ja, jag går tillbaka till det kan jag gå kanske. We are losing objective Freddy. Och vad är det här? Va? Det kan full dekor. Tror du att jag kommer hinna fram till det? Levande. Nej, hallå, skjut inte! Aj!
säkert bära mig för att... Ja, nu äntligen.